Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkommen till min video. Vi har en sån här. Nej, en sån här. Ska jag prova här och jag vill ha någonting att kunna övervaka husvagnen med. Alltså hitta en billig kamera på Elgiganten. Nej, förlåt. Det var inte alls. Det var på Kjell & Company. Det är en TP-Link som tillverkar här, tror jag. Det står i alla fall där. TP-Link nere i hörnet där. Och den heter Tappo C200 heter den här kameran. Det är en sån här kamera som man kan fjärrstyra och som kan titta fram och bakåt och upp och ner. Lite så här. Så man kan styra via en app på, och även på distans, för jag fattar det som. Så jag tänkte prova och kasta upp den här någonstans. Det här är inget, behöver ju egentligen inte göra någon fast installation, men därmed så jag kan ställa upp och ha en kamera i husvagnen när jag inte är på plats. Så man kan hålla lite koll, för den här har ju liksom, det står här motion detection och face track. Tracking sådär. Så man kan liksom följa objekt som någon skriver in här innanför dörren och så kan kameran hänga med. Så ja, vi testar den här. Jag tar och gör en liten unboxing först. Det står lite text här på. Vi ser när man kan fokusera. Får ni pausa och läsa. Det som är lite, som jag undrar över, det står här att adapter output så står det 9 volt. Men jag undrar om jag kan koppla den här till 12 volt. Så det här ska bli intressant att se. Men vi öppnar upp här. Så till och med mörkersikte. Mörkersyn. Skydd. En quick start guide. Svenska. Mycket bra. Till quick start guide för att hur man ska borra upp den. Varför man skulle vilja göra den. Så nu är det mer licenser och så har vi en borrguide här också. Borrhål. Nu ska jag upp den här först. Här har vi en strömadapter. Det är en vanlig standardkontakt. Det är samma som till alla elkomponenter. Vi har ett väggfäste eller takfäste eller vad man använder till. Jag följer med skruvar. En plugg. Nu har vi själva kameran. Sådär såg det. Liten och enkel. Med en strömming och ja. Men nu är frågan, som sagt, jag skulle vilja se om det går att köra den på 12 volt. Jag har faktiskt en sån här kabel som jag hade till en gammal 12 volts TV som jag inte använder längre. Så jag kommer använda den istället för att klippa, annars kommer jag bara klippa den här och sätta på typ en sån här cigarettplugg. 12 volts plugg. Den här ska man sätta fast i botten här. Ja, lättare när den är fastskruvad, men det är den man skruvar fast och så kan man ju fästa den här på. Men jag kommer nog som sagt bara ha den här stående. Kanske inte här på bordet, men kanske där uppe på någon hylla. Sådär. Ja, nej, men vi kopplar in den här för att se vad som händer om den funkar. Vi ska ladda ner en app och grejer också. På kartongen här så finns det en QR-kod. Så kan vi scanna den direkt med. Och scanna den här med kameran. TP-Link tappar och laddar ner på rotfläsk här. Var det nedladdat? Tillåter vi. Om vi tillåter. Tills de behövs till lokalt nätverk. Då sätter vi på det. Den är på. Tillbaka. Jag har redan gett. Jag bekräftar. Nej, där måste man kanske inte göra. Så, räcker. Nu ska jag skapa ett ID här bara. Jag fyllt i lösenord och grejer. Jag ska se, prenumererare vill jag inte ha. Jag godkänner. Så, bekräfta. Så fick jag ett mail här då, som jag måste
klicka för att slutföra signeringen. Sådär, nu är vi klara. TP-Link-ID har aktiverats. Grattis, tack så mycket. Nu har vi loggat in. Kan vi välja spara lösenordet. Uppfattat. Ja, enheter. Jag har ju ingen enhet. Då får vi koppla upp den här Mac-appären. Det här menar jag har en jättelång. Som jag har haft på en TV. Den passar ju samma kontakt. Så tänkte vi testa in där ute den här. Så kopplar vi in den på 12 volterna borta. Ja, kopplar vi kabeln. Se om den här börjar lysa. Så rött där. Ställer den så där. Har vi kameran där. Nu klickar. Nu vart den grön. Oj, nu. Ja, den måste snurra. Kalibrerar väl ändlägena, misstänker jag. Nu ska vi se här. Kameror. Går vi på kameror. Lägg till enhet. Jag har aldrig gjort det förut. Men tapp på 200 blir svinbra. Starta och kolla lampan. Rött och grönt. Nu är redan rött och grönt. Då trycker vi där. Och sen tar vi tillåt medan appen används. Nu ska vi ansluta till den där. Har tydligen ett eget nätverk. Går vi på wifi här. Där, ta på. Han hittar den. Och nu vill han veta vilket nätverk han ska ansluta till. Då är det till min husvagn här. Orange. Okej, då gick den kör på 12 volt. Verkar så. Para din tappoenhet står det. Nu är det klart. Då ska vi döpa den till tappo. Ja, nej, den får heta sådär så länge. Var har du placerat den här? Ja, den är på anpassat område. Platsnamn skriver vi. Husvagn. Nästa. Ikon för den här då, hus. Det fanns ingen husvagn att välja. Men då gör ett hus då. Färdigt. Fäst på väggen. Nej, ska inte göra. Låter bra. Där, nu ska vi se. Nu kan man prova Tappos molntjänst här. Prova gratis i 30 dagar nu. Ja, kan vi göra det? Du aktiverar 30 dagars provperiod. Ställ in lokal lagring. Då kan man stoppa i ett minneskort. Då är det ett sånt här. Här litet minneskort. Ja, det är ett sånt litet micro SD-kort. 8-512 gig rekommenderar de. Ja. Firmware-uppdatering. Mellan 3 och 5, det blir jättebra. Så är då de kommer och ska stjäla husvagn. Nu ser vi om vi får någon bild. Kolla, där är jag. Fint. Hantera. Oj, nu hörde jag mig själv. Välkommen till SmartCom. Lyssna och chatta, kolla omkring. Yes, aktivitetszoner. Det är typ som en vanlig kamera. Panorera och vrid här, syns jag. Ja, titta här. Okay. Ja, vad roligt. Det har varit ju skitbra. Ja, det var inte så mycket mer med den här. Då ska jag ställa upp. Stäng av ljudet här. Det har varit ju jätteirriterande.
så, tyst. Okay. Nu då? Ja, nu har det tyst. Ja, vi tar väl och jag ställer upp den där den ska stå. Jag drar ju strömkabeln bakom. Jävlar, jag sätter den här gången. Jag drog ju strömkabeln. Kalibrera om sig. Sådär. Kameran här uppe i alla fall. Där fanns då. När jag är riktad mot dörren här då. Så, ja, om någon kommer in. Jag vet inte. Kanske någon kommer in genom fönstret och sådär. Ja. Jag kan ju ställa den på andra sidan. Hur kan jag ställa den där liksom på... Möjligheterna är oändliga. Kan ha den var man vill. Nu ställde jag bara där. Jag tänkte ut fan. Bryter man sig in i en husvagn så går man väl oftast in genom dörren. Så. Ska vi se hur det ser ut här. Nu ska vi se. Där är jag. Titta. Inblom 20. Ja, vi ska se om vi kan sätta på här. Sätta på larm här. Larm på. Åh oh, jävlar. Fan vad den lät. Kan man ju prata med den här också. Hallå? Oj. Hallå? Hallå? Hallå ja? Hallå? Hallå ja? Hallå ja? Ja, vart det lite... Vart det lite rundgång nu. Bortaläge. Jaha, fan. Jag larmar där för han känner att det är en inbrottstjuv. Ja, fan, vi går ut här. Ja, ah, förlåt då. Vi stänger. Nu ska vi se. Nu står vi utomhus. Ja, nu ser vi där. Nu kan vi faktiskt panorera här. Nu står jag utanför husvagnen. Vi gör så här, om jag kopplar ner wifi här, det ska ju gå att styra den här via molnet också. Nu ska vi se. Fan vad svårt det var med en hand bara, vänta. Nu är vi faktiskt, nu har jag bara uppkoll på 5G, så jag är inte ansluten till. Nu ska vi se om jag kan, ja, se här, jag kan styra. Styra kameran. Häftigt. Så. Och nu är larmet på. Nu kan man tydligen spela in också. Jag får låtkonst. Samtal. Dammsugare. Jaha, det är ju andra enheter. Där har vi tappan. Nu ska vi se. Ställ in. Ska jag ha rörelsespår på. Rörelseavkänning, personavkänning, gråtande bebisavkänning. Där, vi sätter på allting. Nu ska jag se, nu är larm på allting här. Nu. Ja, nu ska vi se. Nu stänger jag den här. Så nu kommer vi här. Nu kommer tjuven här. Ska jag inbrott i husvagn.
står de här och så rycker de upp dörren. Kommer in. Oh, jävlar, kolla, larmen gick i husvagnen direkt. Det minns jag, det borde jag få en notis här på telefonen, kan man ju tycka. Nej, vänta, jag har ju störa i på här. Då är det klart att jag inte får några notiser. Men nu ska jag se här. Ja, det fick jag upp här. Person upptäckt. Nu går vi in här så ska vi se här vad det är för. Vad är det för mysko person? Jävlar, larmet är på här. Larm av. Ja. Som sagt, det finns massa roliga. Jaha, han följer mig där också nu. Ser du? Jävlar, han trackar mig där. Jag hittade en inställning att man kunde ställa upp till 1080p. Till och med en filmad i 720p. Nu är det 1080p. Det här gjorde jag efter, jag hade gjort klart video. Så att jag lekte lite här och såg eftersom. Lite andra. Det är bra, det ser bra ut i 1080p. Det är i alla fall en 1080p-kamera, så det är ingen 4K-kvalitet och sådär, men jag tycker det duger bra ändå, verkligen. Jag ska se om jag kan dra ut någon av filerna, så klipper jag in dem här, så ser ni direkt här i YouTube-videon kvaliteten på det här som han spelar in när jag klev in, till exempel. Så, ja, jag vet inte, 360 grader horisontell view. Ja, det kanske han hade, han var rätt duktig på att vrida huvudet. Ja, rolig grej. Den här funkar förresten med Alexa och Google Home. Så jag syns inte att det var någon HomeKit-stöd på den. Men ja, det var i alla fall Tappo C200. 399 kronor på Kjell & Company tycker jag. Det var ju värt. Perfekt att ha en liten... extra kamera. Han sitter fortfarande och följer mig där uppe. Ja. Som sagt, jag är ingen någon proffs på den här appen. Men ja, där får man väl kika. Funktionerna finns ju där i alla fall. Så det är en trevlig liten pryl. Mera roliga saker till husvagnen. Så. Mm. Nej, men nu får vi gå in på Kjell & Company. Om ni vill ha en sån här eller inte ha. Men ni får köpa en. Ja. Som sagt, jag har köpt den där för egna pengar. Så det är inget samarbete eller så. Utan. Jag ville bara ha någonting roligt här till husvagnen då. Ja, ni får tumma och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då så länge.